Och i TV1 så börjar nu Barnjournalen. Och här i tvåan ska vi se hur man gör egna fiskeredskap så att det nappar ordentligt. Ja, god afton, så har det åter blivit dags för ett visst nappade program. I det förra så berättade vi hur man kan bygga sina egna spön, hur man kan göra wobblers, och det ska vi förresten fortsätta med idag. Vi berörde bara wobblerbiten förra gången. Huvudbiten idag, det kommer att handla om flugfiske, för Bengt, flugfiskarna, de har blivit fler och fler. Ja, det har blivit väldigt populärt, och den som är flugfiskare har också mycket med att pyssla med på vintern, därför att vill man bli en framgångsrik flugfiskare, då ska man också binda sina egna flugor. Och det är allt fler som gör det också, men de allra flesta börjar som man gjorde förr med, för det här är ju engelskt ursprungligen, så de börjar med ett antal brittiska mönster. Och det är inte mycket nytta med det faktiskt, för att det svenska flugfisket har liksom skaffat sig sin egen profil, och nu finns det så att säga helsvenska flugor som faktiskt är bra mycket bättre än de gamla engelska. Och de bör gå direkt på de flugorna när de börjar binda. Är det också så att vi har inte samma insekter som man har i England? Exakt, det är det som är det som så att säga har lurat många svenska flugfiskare i förgångna, och även flugbindare, därför att i England spelar till exempel dagsländerna en mycket mycket större roll än vad den gör i Sverige, och en hel del arter som fisken tycker om i England, de finns helt enkelt inte här. Lennart, vilken insekt är det som är viktigast för en svensk flugfiskare? Det är nog nattsländer och dess olika stadier. Nu är det så att det finns väldigt många arter av dem, närmare 500 stycken. Och det skulle väl vara väldigt svårt att hålla reda på dem där och dessutom imitera var och en där. Men de är så likt varandra så att det räcker med strängt taget 3-4 mönster i det vingade stadiet för att kunna täcka in allihop. Fisken, inte ens fisken kan skilja dem åt alltså? Nej, inte något annat än på storlekar och sådär. Vilket är det så att säga den svenska flugan nummer ett idag? Ja, nummer ett är väl rackelhanen kan vi säga, som Kenneth Boström har skapat då. Och sen har vi för de större nattsländerna har vi Streaking Caddis. Och där har du haft ett finger med i spelet. Ja. Vad är det som är hemligheten med den här rackelhanen? Ja. Varifrån har den fått sitt namn förresten? Ja, det är en lite annorlunda historia där, men rackelhanen på värmländska, det har ju två betydelser. Det är dels då korsningen mellan öre och tjäder, och sen är det väl en krångelmakare eller någonting. Något liknande som det. Och det var just vad vi ansåg att Kenneth var när han kom med den här bedrövliga skapelsen första gången. Ja, den ser inte mycket ut för världen. Nej, den ser bedrövlig ut. Men den fiskar oerhört effektivt. Ja. Varför det? Ja, det är en rätt så yvigt dubbad kropp som ligger helt i vattenytan. Och när vattnet rör sig så rör sig även de fibrerna som sticker ut från den. Och även vingarna ligger nere i vattenytan, och det minsta lilla strömvirvlar och sånt så slår den liksom i vingarna så här. Dessutom flyter den fantastiskt fint, och den kan dra den under vattenytan och den poppar upp igen av egen kraft. Den ser alltså verkligen ut som en nattslända för fisken helt enkelt. Ja. Och men den andra du nämnde, en Streaking Caddis. Hur, vad är hemligheten med den? Ja, det var ett komplement till rackelhanen från början, för när vi kommer upp på en så stor krok som det går åt för att imitera de största nattsländerna, då flyter inte rackelhanen tillräckligt, utan vi sätter på en hjorthårsruff och vinge på den för att få ökad flytförmåga på den. Och då går även den bra att dra under vattnet och komma upp igen på det viset. Hur många flugor behöver en flugfiskare så att säga som ett minimum? Ja, 6 mönster tror jag att man kommer väldigt långt med. Och sen några i några olika storlekar. Ja, just det.
Och utom de här som du nämnde, nattslända imitationerna, rackelhanen och streaking caddis, vilka är de andra fyra? Sen har vi då svenska flugan-serien. Det här som imiterar dagsländer då. De svenska dagsländer? Ja, just det. Och vad har vi sen? Det är en sån du har sittande där i stället nu. Ja, just det. Den största av dem. Det är en sjösandslända imitation. Ja, det är den som finns i lugnare vatten. Ja, just det. Och brukar kläckas kring midsommar, eller hur? Ja. Ja, det vet jag att fisken tycker om den. Ja. Men ja, det var tre det. Ja. Sen har vi då... vi måste ju ner på även nymf- och puppastadiet av nattsländer och sådär. För att kunna täcka in det här riktigt. Alltså dess liv som larv och puppa innan den kommer upp till ytan. Ja, ja, just det. Sen har vi även bäcksländer då. Den behöver ha åtminstone för min del behöver jag ha en där som är aktuell under sommaren. De flesta bäcksländer kläcker ju så tidigt på våren så att åtminstone så långt upp i landet som här i Arvika är vattnet så kallt när de kläcker så öringen går inte upp och tar dem på ytan utan det är nymfen i så fall. Nej, det är de insekter man ser på våren som kryper upp på isen ur sprickor i isen. Och ja, just det. Gråsvarta, långsmala. Eller ja, hur? Och en bit framöver i islossningen där. Ja, om man skulle ta och börja med nattsländan så att säga när den fortfarande är på botten. Då kallas de flesta för husmaskar därför de bygger ett slags rörformigt hus av grus och sten eller av stickor och strån eller växtdelar och sånt där så att de ser ganska borstiga ut. Och det finns naturligtvis många sätt att avbilda det här men den får man ha en fluga som går ner där de brukar hålla till för fisken äter de med hus och allt, eller hur? Ja. Jag ska nu göra en nattsländelarv, en husmask, som är en av de här sex flugorna som man absolut måste ha. Och till det behöver jag då en strimekrok, nummer 10 är det här. Och jag behöver en mörk fjäder, tuppnackefjäder. Den har jag här, den är mörkgrå, den kan vara svart också, den kan vara mörkbrun. Och den klipper jag så att den blir stubbad. Med 2-3 mm långa strån kvar bara. Utom de allra främsta som jag låter lämna en 10 stycken som ska bli ben. För även husmaskar har ben. Och sen behöver jag en bit av en stjärtfjäder från en påfågel. Där jag tar en bunt såna här fjäderstrålar som ska bli kropp. Och då gör jag som man alltid börjar. Jag lägger en bädd av bindtråd på kroken från öglan och bakåt så långt bak som jag ska ha krok på den, det vill säga ända bak till kroksvängen. Och där fäster jag in de här ingredienserna. Fjäderstrålarna från påfågeln. Jag klipper spetsarna av för de är alltid lite mjuka och veka och sköra. Fäster jag in och den här fjädern i spetsen. Den stubbade fjädern i spetsen. Den här flugan kommer att sjunka långsamt i vattnet. Vill jag att den ska sjunka fortare då börjar jag med att lägga en bädd av koppartråd under ett lager koppartråd. På krokskaftet och sjunker den betydligt fortare och går betydligt djupare. Sen tvinnar jag de här påfågelfjäderstrålarna för att göra dem till ett snöre lite starkare än vad de eljest blir och sen lindar jag dem tätt på det här krokskaftet framåt. Så jag får en fet och glittrande och borstig kropp på husmasken. Det ska föreställa det rör av växtdelar som husmasken gömmer sin bakkropp i.
gör jag fast det här framme. Och lindar fjädern efter. Den stubbade fjädern. Bakifrån och framåt. Ganska tätt. Så att hela den här fjädern går åt. Och gör fast även den här framme. Stryker de här stråna som ska vara ben lite bakåt. Och klipper av det här fjäderskaftet som hänger över. Och då är det bara framkroppen kvar på den här. Det sticker nämligen ut framom huset lite grann utav husmaskens kropp. Och den brukar vara vit eller gul. Det känner fiskarna igen. Men det ska bara vara lite ull där framme. Jag dubbar på det här viset. Och sen är den färdig. Jag lackar trån lite grann för att den ska bli huvud. Och sen är husmasken färdig. Ja, de här sex flugorna ni har fått se, det är så att säga basmönster för fiske i Sverige som har tagits fram av väldigt framgångsrika och duktiga svenska flugfiskare. Och fler än sex behöver man faktiskt inte. Det täcker säkert 90% av allt flugfiske som äger rum i Sverige. De här sex ska man naturligtvis sen variera i storlek och färg, och då täcker man ytterligare några procent av flugfisket. Men det är ju inte bara flugor som ni vet som man pysslar med på mörka vinterkvällar, utan wobblerslöjdandet har ju ett stort utrymme, och vi ska gå tillbaks till det nu, och nu ska ni få veta något mer om hur man gör sina egna wobbler för stora gäddor. Ja, mitt herrskap, det här är wobblers som ligger utlagda på bordet. Det är ungefär ett 50-tal. Att sätta fast en wobbler i sjöbotten, det kan kosta rätt så mycket. Kan kosta en 60-70 kronor om det vill sig. De här som ligger på bordet, de är hemmatillverkade utav Paul Gunnar Höglund och Mikael Hammarstedt. Ni har gjort de här själva och ni håller på med wobblers bland annat sen hur länge? Ja, ungefär sen 77-78 då vi började tillverka wobblers. Man kan säga att vi har fått grunden i vad vi har lärt oss om wobblertillverkningen. Kille som heter Leif Engström som håller på med gäddfiske väldigt mycket. Så att det är grunderna har vi lärt oss av honom. Sen har vi då vidareutvecklat tekniken själva kan man säga. Nu ligger de här upplagda enligt ett visst mönster. Ska vi börja till höger i bild här? Ja, just det. Det här är en wobbler som vi har gjort själv. Och det är våran favoritwobbler som vi har gjort speciellt för fiske efter grov gädda. Och som ni ser är det i olika färger då. För olika årstider och så. Sen här emellan de här små här framme. Det är vårwobbler som man använder tidigt på våren, för att då vill de inte hugga de här riktigt stora, men annars föredrar storgädda storwobbler. Och de där som ligger överst i den raden där? Ja, det är samma som den här varianten, fast de har en led till för att de ska gå ännu mer lockande, de här wobblerna. Men det har visat sig att det är inte så bra när man kastar wobblen, för att då hakar den upp sig så här. Men kör man efter båten, ror till exempel, då är det ju här fiskligare. Sen har vi här
en större variant för ännu större gädda som är en wobbler i experimentstadie som vi inte har utvecklat färdigt än riktigt att fiska så mycket med. Och där är lite experimentfärger längst ner på olika wobbler som inte heller är så utprövade. Och sen där har vi wobbler som är mellanstora som är lite på senvåren i maj alltså. När gäddan börjar bli lite på hugget, då hugger den lite större wobbler. Då kör man den här varianten. Det här är ganska bra utvalda färger också. Ja, grundmaterialet i dessa wobblers, det är trä. Och det är egentligen vanligt kvastskaft. I den här raden så har vi egentligen utvecklingen, eller hur? Ja, det kan man säga. Om vi tittar här från början då så har vi då själva... Har vi såg av då kvastskaftet, furuskaft som man kan väldigt lätt att få tag på. Har vi då såg av det ungefär en 10 cm bit. Det är första steget då. Sen så tar vi då en tällkniv eller en rasp. Och så raspar vi ut de grova dragen på wobblen här. Det är nästa steg. Och sen nu börjar vi skönja konturen på wobblen. Nu kan man se de grova dragen. Här har vi alltså bak på wobblen, ner mot stjärten och här har vi huvudet då. Så nu kan man se hur wobblen ungefär kommer att se ut. Sen då är det dags att ta fram sandpapper, slipmaskin och göra så att det blir en fin yta, en fin finish. Och så här ser wobblen ut då efter man har sandpapprat den med fina. Man alltså går ner i finare och finare sandpapper för att man ska få en fin yta och finish på den. Och sen är det bara frågan om storleken då. Här har vi en som är lite större. Precis, ja, som är lite större. Och här har vi då den här tvådelade wobblern. Som till och med har fått en sked nu. Ska vi börja med det här gångjärnet? Vad har ni gjort det utav? Och det är en mässingsled. En mässingsbit som man har borrat 2 mm hål i. Som cykelleken. Det sitter cykelleker här. Rakt igenom. Så här. Och det blir en väldigt hållbar infästning. Det håller alltså mycket, mycket mer än vad träet gör. Ja, och det här är cykelleker också, de här ölarna som finns här, där ni nu alltså sätter fast krokarna, va? Precis, ja. Och då kan man se här om man vänder på vomlen att den här cykelleken är alltså genomgående och går upp då. Sen så bockar man den på översidan på vomlen. På så sätt så får man en väldigt hållfast led. Hur vet man nu att den här kommer att gå riktigt i vattnet? Hur testar ni den här wobblern? Ja, då får man räkna med att tillbringa rätt stor tid i badrummet vid badkaret. Om vi tittar då på den här skeden som sitter här så är det väldigt viktigt att man sätter den i centrumlinjen på wobblern bara för att man ska få en stabil gång. Sen då så kan man laborera lite med vinkeln på skeden. Om vi tittar här så är alltså vinkeln, det räknas så här kan man säga. Så att genom att bocka skeden nedåt så får man wobblen att gå grundare och yvigare kan man säga. Och genom att bocka skeden uppåt mot wobblen så får man den att gå djupare. Men då får man en kortare gång. Och sen då så justerar man gången kan man säga. Om det nu visar sig så att wobblen går snett i sidled så kan man alltså vika upp de här kanterna olika mycket. Så det är det vi kan säga. Det är det vi justerar wobblens gång om den visar sig att den går snett. Så kan vi bocka upp kanterna olika mycket. Och sen i mitten här så har vi en cykelleker. Det är alltså infästningen, skedens infästning. Där vi sätter vår beteshake då, eller taff som vi säger så. Genom att ta en infästning till här nere så kan man få wobblen att gå grundare också. Och få en yvigare gång. Så genom att ha två infästningar här så kan man alltså få två olika gångar på samma sked kan man säga. Och om vi tittar här nere så har vi alltså borrat hål i vår wobbler. Två stycken hål. Och det ligger rätt mycket arbete innan man kan bestämma var någonstans man ska borra de här två hålen i wobblen. Då får man klistra fast eller tejpa fast blyet under först på olika ställen. Och så får man prova att dra wobblen i badkaret då tills man tycker att man får en fin gång. Sen så borrar man in två hål här och så häller man i precis så mycket bly så att wobblen precis sakta sjunker. Det ger den optimala gången kan man säga. Så att det är väldigt viktigt att man provar ut precis var någonstans de här hålen ska ligga. Och sen är det en sak till man ska tänka på, det är att man ska inte borra hålen för djupt. Utan man ska försöka lägga blyet så långt ner i magen på wobblen för att då får man en stabilare gång.
Så det är flera saker man ska tänka på. Så att man kan få räkna med att få prova flera gånger och dra i vattnet. Så att tills man då får en gång som man är nöjd med. Ja, här är nu då de färggranna resultaten. Om vi börjar här nere vid bordskanten, vad är det ni har försökt imitera här? Ja, de här nere, då försöker vi imitera olika fiskarter som ingår i gäddans föda då. Och så ljusar vi upp dem lite, för att i vanliga mörka färgen, det är ju skyddsfärg så att de ska synas så lite som möjligt. Men vi vill... Våran drag ska synas mer än vad vanliga bytesfisken gör, för att han ska välja den istället för en vanlig mört. Och då, det här längst nere, det är en gädda som syns där. Och den ser ni att den är mycket ljusare än vad en vanlig gädda är. Och den är ju väldigt bra färg på våren, för att då kommer de i kontakt med varandra, väldigt nära varandra. Och då äter de även varandra. Mm. Och sen nästa här. Det föreställer en strömming av något slag, alltså en vit fisk med röda prickar på. Jag vet inte om det är röda prickarna bara för att det ska synas eller för att det är bölder, för att de käkar gärna upp en fisk som det är lite böld på också. Så att, för att det tyder på att den är skadad och lättfångad. Och det här föreställer en gös, och det kan tidvis vara en väldigt bra färg för storgädda. För att de gillar gös, de väljer de finaste arterna som finns i närheten, de stora gäddorna, så sik och lax och ål och de arterna, så gös. Här är ett torskfärgade. Torsken kommer ju upp grunt ibland ute i skärgården. Och då passar ju gäddan på och nyper dem också. Och här är en ljus torsk, om det är grumligt i vatten så är det färgerna förtydligade. Man ser de tydliga torskprickarna. Och här är en lite för ljusare vatten, en lite mörkare torsk. Och den här, den liknar ingenting alls? Nej, just det. Det är en berömd fiskefärg, alltså, som finns av nästan varje wobblersort. Och det är när det är väldigt grumligt i vattnet, alltså blåser väldigt hårt och sådär, gäddorna ser knappt någonting. Då tar man till den här färgen och då är de glada bara de ser någonting överhuvudtaget och hugger det. Nästa har en getingsfärger nästan. Ja, det här kanske man har svårt att tänka sig vad det är för något, men det gäddan ser en klart som en abborre. Och det är bland de bästa färgerna som vi har råkat ut för. Alltså det är den färgen som funkar bäst på sommaren, just när abborren är aktiv. Och de här färgen här ovanför, det är också någon slags abborrfärg som är lite grönare istället för svart. För abborren är ju grön. Så det beror på vilken färg det är på vattnet. Och det här är för lite ljusare vatten då. När det var liksom lite lugnt och stilla ett tag, eller om vattnet är ljust i sig själv. När man sitter och tittar på de här så slår det en att de har väldigt stora ögon, som exempelvis den här. Det är ungefär en 6-7 mm i diameter. Precis, ja. Pupillen. Varför är det så stora ögon? Ja, det vi har märkt då, det är det att gäddan, när den tar en bytesfisk, så siktar den oftast på huvud, alltså på främre delen. Den siktar alltså för att döda bytesfisken. Och genom att måla då stora ögon så förhöjer vi den effekten så att det ska synas bättre. Och dessutom så kan man lägga märke till att vi har lagt in en röd gelbåge här också. Och rött och vitt, det är alltså färger som attraherar gäddan väldigt mycket. Så att det är enbart för att förhöja effekten att gäddan vill ta just den här bytesfisken som vi ser på den här gulsvarta wobblern här. Och går vi till nästa sen, där har du då vita gälare. Precis, ja. Då har vi gjort olika färger också. Man kan lägga märke till, här har vi alltså vita då ögon med svarta pupiller. Och det kan man också vara rätt intressant när vi tittar på den här färgen, så att de flesta av de här färgerna vi har tittat på hittills har varit väldigt fiskliga. Men just den här färgen av någon anledning har inte alls fungerat. Och då kan man ju fråga sig då, vad är det för faktorer som inverkar att den här färgen inte är fisklig? Vi har provat den alltså i mängd skiftande vatten och miljöer, och vi har inte fått något lyckat resultat med den här färgen. Den ser väldigt fin ut för ögat, men tydligen så attraherar den inte fisken. Det kan inte vara så att det här är en annan typ av wobbler. Det här är en enhet, så att den är inte delad. Ja, det är möjligt också. Det är ju en väldigt stor skillnad om vi tittar på de här wobblerna. De är alltså cirka 30 cm långa och väger ungefär 130-140 gram. Så det är väldigt tunga wobbler. Och man kan se då att vi har
måste göra en väldigt stor skedarea för att få den här att röra sig ordentligt. Och den här, den kan man alltså fiska ner till en 8-10 meters djup. Och den går väldigt sevligt, har väldigt långsamma rörelser. Och man behöver komma ner till de här djupa vattnena, ner till en 8-10 meter, för att kunna nå de verkligt stora gäddorna som är väldigt skygga och stryker längs djupkanterna. Det här med rörelsen, har det inte med hastigheten att göra? Beror det inte på hur fort du drar? Jo, det är också väldigt viktigt att tänka på att till exempel på våren, då måste man alltså veva in draget väldigt långsamt. Så att man kan oftast prova det nära båten innan man kastar ut och se hur fort man ska veva för att man ska få draget att precis röra sig. Mot om man då jämför med sommaren, då kan det oftast löna sig att veva in draget väldigt fort. Så att det går väldigt ättrigt eftersom gäddan är väldigt aktiv då. Ja, så till de här små. De är lika till längden. Det som skiljer dem är dekoren, men också, och det kanske viktigaste, det är de här skedarna. Den ena är lång, den andra är kort. Varför är det så? Och den här lilla skeden, det gör ju att wobblen får en väldigt mjuk gång så att den slingrar sig genom vattnet så här. Ja. Och, men då är den ju inte djupt alls. Den här går ungefär 1,5 meter djupt. Och men sen om man tar den här, om man sätter den längre, en lång sked, lika bred är den, men den är längre, då får den ett mycket större djupgående. Den går kanske 4 meter djup den här. Och samtidigt så får den en väldigt ättrigare kort gång, så den går, vibrerar. Och sen om man kan göra en annan grej, man kan bredda skeden också. Om jag tar den här och gör skeden bredare istället, utåt kanterna, då går den ännu mer i sidled. Alltså går lunkar men går grundare då. Så att det är de... Det är mer som bromsar eller? Ja, just det. Så att det är de varianter man kan förlänga skeden och man kan göra skeden bredare. Och det går att laborera hur mycket som helst med dem. Men när strömmingen går till, då är väl såna här färger väldigt bra. Och strömmingen är lätt föda för gäddan att ta. Och dessutom är den god också och näringsrik. Så att det tar de gärna. Vad är det för färger man använder till det här? Ja, vi använder vanliga lackfärger som man målar. Först får man grundmåla dem alltid i antingen vitt eller gult, beroende på vad grundfärgen är i wobblen. Sen så målar man på de olika färgerna efterhand. Sen efter när man har målat som man vill ha wobblen efter egen fantasi, Så doppar man dem i sån här golvlack. Det är väldigt hållfast, för golv ska man ju gå på. Och då doppar man och så låter man det rinna av. Och så torkar man av längst fram, för det blir en liten droppe till sist. Och det blir en väldigt hög finish och bra hållfasthet på ytskiktet. Sen det förra programmet så har en hel del duktiga fiskare hört av sig. En av dem är Kurt Rissell från Söderhamn, som berättar att man kan med fördel tillverka sina drag och wobbler i plast. Man kan gjuta sina wobbler. Och fördelen med det är att de blir väldigt starka och att färgen sitter säkert fast, för den är liksom ingjuten i plasten. Och på den här bilden så ser ni två wobbler av rapala typ i två populära färger. Och sen de till vänster, det är spinnare av en amerikansk typ som har blivit rätt populär även i Norden, med en stor tjock kropp. Amerikanerna fiskar så kallat latmeter, de låter dem stå och snurra i strömmen tills en fisk kommer och tar dem, och det är framförallt lax de fiskar på det viset. Och två Devon-spinnare, alltså såna här spinnare med hål rakt igenom kroppen, där man trär reven, och det har den fördelen att själva spinnaren rutschar upp på tafsen och fisken sitter säkert fast.